Hej allihopa, en ny dag och idag så ska vi åka till ett vattenfall. Ni får ursäkta min okunskap, men jag kan nog inte uttala det, men jag skriver stället här nere. Så får ni följa med idag. Och vi ska ta moppen idag, så att då åker vi. Nu har vi kommit fram här till vattenfallet och vi ska köpa våra inträdesbiljetter och betala parkeringen. Det ska bli spännande. Vi har på oss gympadojor också idag för att folk skrev att man hajkade lite hit här, så att ja, vi vill ju kunna gå bekvämt. Det här är priserna. Det kostar 10 000 för en vuxen och 5 000 för barn, och sen om man kommer med bil 10 000 och 2 000 om man kommer med moppe, vilket vi gjorde. Dennis här och köper våra biljetter och ska betala för parkering. Så nu börjar vi hajkingen. Borta. Så här nära har jag aldrig stått en tiger. Ja, vi tittar på trädjur. Det är såna här stenar som man får gå på. Så det är ganska skönt att vi tog gympadojor idag. Nu är vi på väg till vattenfallet. Nu har vi sett klart alla djur. Alla trädjur. Det är inte världens största vattenfall, men det är vattenfall. Det var lite kallt, men inte farligt, man vänjer sig. Kolla Pixie där nere som håller på att torka sina fötter och skor. Alltså, inte hon, utan han. Nu ska vi röra oss härifrån. Vi höll på att glömma vår bästa kylväska. För om ni tänker efter, på varje video så ser ni Dennis hålla i den lilla kylväskan. Det var vattenfallet. Det var ju inte så stort, men det var ändå väldigt fint och det var härligt att vara här. Jag tänkte avsluta videon nu. Tack för att ni tittade, så ses vi i nästa. Och som vanligt, om ni har några frågor så skriv ner i kommentaren. Hejdå! A few moments later. Alltså, moppen sprack däcket. Så nu sitter vi här hos några som hjälpte oss och blir bjudna på massa dricka liksom. Hela bordet är ju fest. Helt sjukt, vi var här inte ens en timme och vi redan fått tillbaka våran moppe med nya däck. Jag måste sluta äta så mycket så den inte spricker mer.